Okej. Nu började jag spela in. Det handlar om bro. Den här vi måste göra. Och det är i sidan 33 i er bok. Om vi pratar om bro, då pratar vi om täljaren. Och sen vi har nämnaren. Okej. Då har vi till exempel 3/5. Den här 3 är ju täljaren. Jag brukar skriva T bara. Och 5 heter nämnaren. Frågor där hittills? Det är den T och nämnaren. Ja, nämnaren är en. Det jag brukar säga, om det är svårt att komma ihåg, jag brukar säga täljaren är taket, alltså uppe. Mm-hmm. Och sen nämnaren är där nära, alltså nära. Okay, okay. Om det är svårt att komma ihåg det. Men täljaren och nämnaren. Okay? Vad visar den här nämnaren? Den här nämnaren visar hur många gånger. Delar en hel. Alltså till exempel vi har en hel pizza. Den där nämnaren som berättar hur många gånger vi ska dela pizzan. Så om jag till exempel jag skriver en halv. Den här berättar till oss hur många gånger har vi delat pizzan. Ja, vi har delat en hel pizza i 2. Okay? Så om jag skriver 3/4, den här 4, hur många gånger har vi delat en hel pizza? 3. Oh. Det är 4 gånger. Okay? Hur många gånger har vi delat pizzan? 6. 6 gånger. Okej. Okay. Hur många gånger har vi delat pizzan? 3 gånger. 3 gånger. Jättebra. Och den här täljaren berättar. Nej. Oj. Det var fel bokstäver inne. Ursäkta. Ja? Bara 5 minuter och ska tillbaka. Bara jag vill gå till dagis för min lilla dotter. Och sen ska jag tillbaka. Okay. 5 minuter bara. Yes, gå du. Berätta okay. Hur många är inte här. Har man tagit, till exempel. Okej, okay, så om jag skriver här nu igen. Vi börjar med 2/3. Jag ska repetera vad jag sa här uppe. Detaljaren berättar hur många delar har man tagit. Eller om det är pizza, hur många har man ätit. Okej. Okay? Så går vi tillbaka här. Om jag har 2/3. Hur många gånger har vi delat pizzan? 3. 3. Hur många delar har vi ätit? Också 3. 2. 2. Har vi ätit 2? Ja, 2 ätit. Ja, precis. Så till exempel här är pizzan. Okay. Här är pizzan. Vi ska dela den med 3. Vi har ätit en del. Och andra del. Det är bara en del som är inte uppäten. Är du med? Ja. Vad bra. Hur många gånger har vi delat pizzan?
Fyra. Hur många gånger, hur många delar har vi ätit? Tre. Jättebra. Ser ni, ni klarar ju det. Så vi har ätit en, två, tre pizza. Delar av pizzan. Okej. Nu ska jag gå en... Om täljaren är lika med täljaren och är lika med nämnaren, det är lika. Och svaret här är exakt ett. Så till exempel, jag har fem femtedelar. Ser ni att täljaren och nämnaren är lika? Okej. Min fråga igen. Hur många delar har vi delat pizzan? Fem. Hur många delar har vi ätit? Fem. Fem också. Så hur många pizzor har vi ätit? Ett. En hel pizza har vi ätit. Fattar ni? Ja. Nej, vad bra. Om täljaren är mindre än nämnaren och då har man ätit mindre än ett. Okej? Okay? Så till exempel, vi har tre femtedelar. Hur många gånger har vi delat pizzan? Fem gånger. Hur många delar har vi ätit? Tre. Har vi ätit hela pizzan? Nej. Vi har ätit bara mindre än? Ja. Det är kvar två. Det finns kvar två delar. Eller hur? Ja. Jättebra. Varför ni skrivit inte, Nick? Mm? Det hela pizzan fem. Vi ätit tre. Nej, men hela pizzan är fem delar. Ja, vi ätit tre. Ja. Så okay. Det finns kvar. Två kvar. Ja, det betyder har vi inte ätit hela pizzan. Okej. Vi ska äta den på kvällen. Okej. Okay. Behöver inte skriva två. Nej. Men svaret är mindre än ett. Vi har inte ätit en hel. En hel, okej. Men om vi har ätit exakt samma, vi har delat med fem, och sen vi har delat, och den har vi ätit alla fem, vi är jättehungriga, då har vi ätit hela pizzan. Okej. Ja, ett betyder hela pizzan. Ja, ett betyder hela pizzan. Ja. Okej, okay, vad bra. Men om den täljaren är större än nämnaren, då har vi mer än en pizza. Är ni med? Ja. Okej, så till exempel här. Då har jag fem tredjedelar. Hur många gånger har vi delat pizzan? Tre. Men hur mycket har vi ätit? Fem. Det är mer än hel, eller hur? Ja. Precis. Så om jag skulle dela den, om jag skulle rita den, här är det en pizza, här är det andra pizza. Vi är ännu hungrigare. Ja. Okej, okay. Så om vi delar den i tre. Det är svårt att rita. Så. Och delar vi den här också med tre. Okej, okay. Hur många pizzor har vi? Sex. Eller? Två pizzor. Vad bra, som är delat i tre. Vi ska äta hur många stycken? Fem stycken. Ett, två, tre,
fyra, fem. En kvar. Ja, det är en kvar. Så vi har ätit mer än hel pizza. Mm. Nästan två pizzor har vi ätit. Fattar ni? Så ja. när täljaren är större än nämnaren, då har man ätit mer än en hel. Okej. Okay. Vad bra. Jag ska bara kolla vad mer jag ska. Mick? Ja. Okej, nu vi skriver. Fem över tre. Fattahi, sorry. Wow, al-hariha. Det är så hul. Inte imur bahal bitigrinja kwa itaf inni. Inni za'ab teiz bahal teiz. Lot. Za'ab bizun ism shalo. Wa. Teiz bahal bitigrinja sumo, ammatis. Wa, komi kwanan nila. Ya bin isna kwanan nila. Atin ve. Tumpu gabaraki. Aha, vad är det igen som pratar? Ja, det är jag. Okej, nu ska vi titta. Vi ska jämföra brottal nu. Okay. Vad är större, en halv eller en tredjedel? En halv. Vad säger man? Vad sa du? En halv? Ja. Varför det? Om vi skulle ha en hel pizza så här. Eller? Okej. Ja. Och vi har likadan pizza. Jag säger här, bara likadan pizza här. Okej, de är likadana. Den ena är halverar vi. Okej. Och då äter vi en halv. Okay. Och den andra menade jag, delar vi med tre. Och då äter vi en tredjedel. Vilken av dem som jag blir mer med? En halv. Så en halv är större än en tredjedel. Ja. Mm. Okay. En fjärdedel och en tredjedel. Vilken av dem är större? Det är en tredjedel. Vad bra. Så en fjärdedel är mindre än en tredjedel. Fattar ni nu? Ja, en tredjedel. Om ni har likadant där uppe, om ni har likadant täljaren och ni har olika nämnare, den som är mest här, den som är mest är minst. Den minst här är den mest. Okej? Okay? Samma sak här. Ni har likadana ett och ett. Men fyra är mer än tre. Men då är det här mindre än en tredjedel. Så om fem sjundedelar och fem åttondelar. Vilken av dem är större? Fem sjundedelar. Så den här är större. Okej. Okay. Mer frågor? Jag kan du göra mer exempel. Mer exempel? Ja. Okej. Okay. Vilken av dem är större? Tre. En gång till. Tre och fyra. Okej. Han säger tre fjärdedelar. Ni måste träna er och säga första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte,
upp till det. Ni måste lära er det. Ja. Okej. Okay. Kan du skriva tre fjärdedelar är större än tre femtedelar. Så tre femtedelar är mindre än tre fjärdedelar. Okej? Okay. Mer exempel? Eller klarar ni redan? Ursäkta. Ja. När kommer samma denna? Okej. Okay. Vi måste inte titta som nummer skrift där uppe. Vi måste titta på nere. Det beror på den som jag säger nu som ingår i eran kurs är att om de är lika, ni ska bara titta där nere. Okej. Okay. Ja. Men om de är inte lika, då måste ni titta på båda. Men det ingår inte i eran kurs, det ingår i B. Ja. Oh. Så just nu jag vill inte gå igenom det, det ingår i nästa kursen. Så för dem som ska läsa B, ni kommer att se den i eran bok. Och jag gick igenom också det i, på YouTube. Okej. Okay. Okej, jag stänger den här en så länge. Then I will.